Halloj på er! Hoppas allting är strålande med er. Jag har fuskläst lite här i chatten och det tycks ju vara så att ni inte har glömt av mitt lilla badlöfte helt enkelt. Och om jag sa sista april eller sista maj, jag kommer inte riktigt ihåg det, men jag tycker vi säger sista maj här nu då, så lovar jag att bada någonstans innan sista maj. Hej på dig Anjogos, hej på dig solen och Solvegas och alla ni andra som är med oss här idag. Denna ljuvliga torsdag helt enkelt. Jag är supertaggad. Det var ju länge sedan känns som jag hade ett program här nu. Men jag har tittat på programmen som har varit den här veckan och jag tycker de har varit fantastiskt bra allihopa. Men det är något extra att stå här och ha det riktigt roligt och härligt också. Har det hänt er något skojigt idag så får ni gärna skriva det. Jag är nyfiken. Jag har ju en strålande tekniker på plats också som jag tycker vi säger hej till här också. Vi har ju André där på andra sidan. Hej på dig! Hallå! Hur är det med dig? Jo, men det är bra. Ja? Det är bara bra alltså. Ja? Du är också taggad? Ja, men det är jag verkligen. Ja? Det är liksom sol och det är goda grejer. Ja, det är, man får liksom den här extra... Vad är det B eller D-vitaminer man får av solen? Nu blir jag osäker. Ja, det är alla vitaminer. Alla vitaminer, ja. Och de behöver man verkligen. Ja. Vi har inte så trevligt att vakna med snö, säger Solvegas. Och Solvegas vet jag att hon är från Frösön, där, ön vid Östersund där. Så att, snö! Det känns lite passé, men det är ju meteorologisk vår nu i alla fall här. Borta nu, ja, det var lite snö då antar jag. Ja, herregud. Hej, André säger Yvonne också. Jajamensan, och Miss G. Järvs passar på att hälsa på er också. Ja, men det är ju så, det är ju regler. Det måste ju alltid finnas en André i studion här, så att den håller vi fortfarande. Sommar i Göteborg, säger Jesper. Ja, inte långt ifrån. Vad är det? 14-15 grader i alla fall någonstans här. Och mormor Mona från Bollnäs tar vi och säger hej till också. Hej, vad härligt att se dig här. Mats E. från Halmstad säger hej från Halmstad. Då säger vi hej från Göteborg. Perfekt, bra. Ha, kra. Kra. Kanske ska vara kram där. Kramfors skulle det vara. De är om ni befinner sig i. Ja, härligt. Ja, men det verkar som att ni är taggade på att komma igång här om några minuter sen också. Hej granne Mona, oj, det var spännande i så fall om det har spritt sig till grannhusen, mysigt. Och Mia Lindbom, Bollnäs här med, många från Bollnäs här alltså. Jag önskar att jag kunde säga massa saker om Bollnäs som jag vet. Det enda jag vet är att ni är en fantastisk bandystad helt enkelt. Ni brinner för en bandy och har ett fantastiskt duktigt bandylag. Kan du något mer om Bollnäs än det? Du har varit runt i Sverige en del. Jag har varit runt i Sverige en del, men Bollnäs ringer ingen klocka alltså. Ja, bandymetropol skriver de här med. Ja, precis. Ja, men då får ni vara det. Då står vi fast med bandymetropol helt enkelt då. Eva Kerstin M från Lindome säger vi hej till också. Jesper R, Uddevalla och Kitty 54 från Skåne. Snyggt där, och representerat helt landskap istället. Kanske är så man ska börja säga. Jag är ju ursprungligen inte från Västra Götaland då, utan jag är ju några mil söderut. Jag är en stolt hallänning nämligen. Kungsbacka är uppväxt och uppfödd i. Och det är fantastiskt trevligt. Jag hoppas ni är supertaggade på Bingolotto Express idag allihopa. Även du, Sams farmor som sitter ända uppe i Piteå. Eller Pite, beroende på vad han vill säga där. Sams farmor, väldigt snyggt nickname också för övrigt. Passa på att säga det. Vi har ju 4 minuter kvar ungefär. Ja, okej. Okay. Då tycker jag att vi... Bingo är alltid taggad på, säger solen. 4 minuter kvar. Då gör vi så här. Ni får fråga mig precis vad ni vill. Första frågan kommer jag svara på och sen så tar vi en liten paus. Om ni har någon fråga helt enkelt. Annars så kommer jag stå här som ett litet ljus här och bara snurra med tummarna. Nej då. Eller om ni frågar André info om söndag. Men det kan jag inte säga nu, Jesper. Herregud, det kommer jag ju ta lite senare i programmet. Men jag lovar att svara på den sen. Men nu ska vi låta André trycka in de sista knapparna på rätt ställe och allt sådant. Så syns vi om bara 3,5 minut och spela bingo. Hej!